Hej alla mina vänner på Skolfederation. Det var Christian Alfredsson från Alingsås kommun här. Vi vill gärna visa hur man kan koppla Google Chromebooks och G Suite med en federerad inloggning. Google använder ju inte Skolfederation utan har samhällkoppling, men federationen finns ju med hos oss. Det blir en väldigt enkel användarupplevelse som vi vill demonstrera här. Vi har förberett med en Chromebook. Som ni ser så blir inloggningsbilden helt annorlunda. Vi klickar på nästa och då dyker Alingsås IDP upp. Vår egen inloggningstjänst. Här skriver vi in användarnamnet. Så, vi behöver inte ha med e-postadressen som vi har på Google. Vi skriver in lösenordet. Och vi kör vår inloggning. Nu skickas det med cookies, eller federeringens biljetter går med hela vägen. Den kopplar upp på ett elevnät. Den loggar automatiskt in på Arena för lärande i Alingsås. Eleven i det här fallet har direkt tillgång till alla sina verktyg och man är federerad och klar. Visst är det en helt otrolig lösning.